Hej allihopa. Jag och... Förlåt? Hallå, hallå! Hallå, hallå. Jag och pappa, vi försöker oss på ett litet annorlunda format här i videon. Och det med anledning av det här coronaviruset som förmodligen alla känner till vid det här laget. Det vi vill försöka få fram, eller göra med den här videon, det är ju att besvara frågan som vi har fått från alla möjliga håll just nu. Det vill säga, hur påverkar coronaviruset oss och vår resa? Kommer den att påverka oss alls? Och i så fall? Jag vet inte, vad säger du pappa? Ja, alltså, det första man kan säga är att det vet vi ju inte. Alltså det är ju fortfarande ganska långt kvar till avresedatumet. Och vad som har hänt fram till dess, det har vi ju förstås ingen aning om. Man kan väl möjligen säga så här att just i denna stund, och det är ju egentligen bara det vi har, då ser det ju förbaskat mörkt ut. Alltså på riktigt. För att det är ju väldigt igenstängt nu, och i praktiken är det ju igenstängt utefter hela våran resväg på olika sätt. Så att det är klart att det påverkar, om det inte blir någon förändring till det bättre, så då är vi ju i allra högsta grad påverkade. Men som sagt, det är ju ingenting vi ännu har tagit något beslut om, har vi ju sagt. Utan vi får ju avvakta utvecklingen som alla andra någonsin. Jag tror att det är värt att nämna här att vi har ju fortfarande ganska långt kvar till själva avresedatumet, och utvecklingen av det här viruset tenderar ju att ske ganska snabbt. Så att det är ju egentligen omöjligt för oss att sitta här och liksom försöka kunna se fram så långt i tiden vad som kan hända. Så att det bästa vi kan göra just nu, det är väl just att köra planen som vi har. Och egentligen bara hålla koll på hur det utvecklar sig. Och agera därefter. Och det är ju helt riktigt som du säger, alltså, våran planering och alla åtgärder vi gör fortgår ju precis som om det här inte hade inträffat. Det är inte så att vi stannar av de sakerna, utan vi gör ju allting som behöver göras för att kunna åka iväg när vi har planerat. Men som sagt, om det sen blir, det får ju framtiden visa. Och sen kanske någon undrar, men går det att skjuta på avfärden? Ja, i någon mån kan vi nog skjuta på den. Men inte allt för länge. För det finns en del sådana här väderfönster, kanske man skulle kunna kalla det. Ska man passera till exempel över Biscaya, så ska man ju helst göra det mellan två tillfällen, så att säga. Det är väl juni-juli framförallt. Så skjuter vi då på det här för länge, så kommer vi riskera att hamna i jäkligt besvärligt väder i Biscaya, vilket man annars kan göra också, men risken är betydligt mindre. Precis. Just det, vi har den här lilla räknaren på vår hemsida, och det är det ni ser i mitten på sidan nu också, som ner där. Det är 41 dagar kvar. Vi kan ju passa på att tillägga här att den räknaren pekar egentligen inte ner till när vi ger oss av, utan den räknar ner till när vi faktiskt flyttar in på båten. Vad vi har sagt är att vi flyttar in då den 1 maj. Därefter så kommer vi behöva ytterligare några veckor för att egentligen installera oss på båten, se till att allting kommer in ordentligt, testa oss att båten är i topptrim. Så vad vi kommer att göra nu, det är faktiskt att flytta fram räknaren till det faktiska avresedatumet. Det här är alltså ingen förändring i våra egentliga planer. Det är bara hur vi representerar det på sidan då med räknaren. Och i det fallet med risk då för att vara övertydlig, så när du säger det faktiska avresedatumet, så är det ju det faktiskt planerade. Som sagt, med tanke på alla rådande omständigheter så kan ju det komma att bli annorlunda. Rätt. Ja.
Jag tänkte, jag vet inte, men det begriper ju säkert bara en, det här när vi säger att vi kan inte skjuta på det för länge heller, även om, alltså, det är ju inte bara vädret, det har ju med att vi faktiskt kommer att ha folk som ska kliva ombord någonstans på vägen för att vara, så det är ytterligare besättning vid, och i det här läget då ser det ju när vi går genom Engelska kanalen och över Biscaya. Och det är klart, för deras planerings skull så måste vi ju någonstans också fatta ett beslut. Så att, ja, vi får se. Vi har väl säkert minst en månad på oss till i alla fall att fundera, upplever jag. Och innan vi måste börja verkligen veta, finns det någon plan B, vad det nu skulle kunna vara. Men ja, vi har tid fortfarande. Det kan hända mycket. Så läget, den är nu framflyttad till den 24 maj. Och la. Nu ser till och med jag att det nu genast står 64 dagar igen, eller vad det stod alldeles nyss. Så att, återigen, bara för att förtydliga, vi har alltså egentligen inte förändrat några planer alls, utan det är bara, nu pekar klockan på det faktiska avresedatumet för när vi flyttar in på båten. Så att än så länge är vi good to go. Allting plan, men naturligtvis håller vi oss själva uppdaterade och vi kommer att hålla hemsidan uppdaterad med information runt vår resa och om det skulle bli några förändringar. Absolut. Så med det så tackar vi så mycket. Yes. Ta hand om er.